Idag har jag beställt kläder från Shein och jag tänkte visa när jag tar på mig dem. Vi börjar med de här. Det här är nummer ett. Det här är nummer två. Det här är nummer tre. Det här är nummer fyra, bara tröjan. Det här är nummer fem och tänk att ha glasögon med de här i sommar. Det här är nummer sex. Det här är nummer sju. Det här är nummer åtta och vi har tröjan till. Det här är sista kappan.